Har Niklas julledigt nu? Ja, inte idag kanske, men nu är vi lediga. Nej, det var skönt att gå på is lite grann idag och jag hade hela helgen ledigt här, så att det är mycket skönt att få vara lite julledig efter den höst som har varit, och jag tycker vi har tränat på bra, laddat batterierna och vi kommer komma som starkare lag nu efter jul. Men nu kommer ändå den riktiga julen, hur ska du fira den? Min syster kommer hem från USA, kommer fira med familjen, vänner, ta det lugnt, äta gott, dricka gott och njuta de två dagar vi är lediga här, och sen är det full fart igen. Och känner jag dig rätt så önskar du inga julklappar, utan du är en kille som vill ge julklappar. Ja, jag tycker om att ge mer än jag får, men jag också gillar små julklappar. Många med små. Någon favorit som står högst upp på din önskelista? Ja, att Djurgården tar sig slutspel i år. Det är det enda jag bryr mig om. Och just nu, det är en storsättningsmatch här. Vi ska bli coolt där. Fantastiskt. Det är både 26 och den tredje, så att vi är oerhört taggade i laget och ser redan fram emot nu och får gå på is igen den 25.